Nästa hit i vattnet, hit nummer 6, kommer att bestå av bana 1, Elias Fröde Järfälla, bana 2, Johannes Strömberg Vellinge, bana 3, Axel Auer Karlskrona, bana 4, Jens Christiansen Sydsim, bana 5, Elias Nordgren Sala, bana 6, Leonard Montes SS04, bana 7, Marcus Jonsson Sala och bana 8, Lukas Patser, Malmö Kappsimningsklubb. Då har vi kommit halvvägs genom dessa försökshit. Även här så tar vi och tittar till hur tävlingarna gick i Trollhättan. Då krävdes det 1.05.66 för de yngsta killarna att simma in till en final. I mellanklassen 1.02.7 och för de äldsta herrarna då hade vi en åttonde tid på 59.27 in mot finalerna. Ja, och här är detta det femte hitet. Erik Stensson klart snabbast vid 50 meter, 29.07. Leder med mer än kroppslängden här och vinner detta det femte hitet i överlägsen stil på en tid av 1.03.06. Då var vi sekunden snabbare i detta hitet än i det föregående. Tvåan, Jakob Petersen, Delfin 1.04.58.